punchat mitt ex lite längre än jag är med. Snälla, få ut den här. Snipar på hyllan kan inte missa ett skott som vanligt. Jag fattar inte. Jag förstår inte. Han har 100 personer att skjuta på. Jag kommer flyga. Det här händer inte direkt. Alla står still och skjuter in. Han bara, I feel no pressure from someone aiming at my head with a sniper rifle. Kom. Kan man komma upp? Wow. Mäls. Absolut mäls. Har du någon aning om vart han är? Nej, det gick ut. Ja, push. Med två. Det är som händer. Jag fattar verkligen. Vi dödade en sniper, den fick mig genom varandra som vanligt. Men det är den på den gröna. Under vid trappen, under dig vid trappen. Jag har rocket. Ja. Ännu en multikill, det jag låter. Ja, jag vet inte. Visst, jag ska komma och spara.